Allt för dig som är öppningsspåret på albumet. Det började med att jag hade ett gitarriff i huvudet. Jag tyckte, det kan bli något. Ett självklart öppningsspår tyckte jag. Helt nödvändigt. Det är 5 minuter till intro. Jag skulle faktiskt kunna påstå att vi missbrukar såna här. Ja, tackar. Här har vi som räddar hörseln förhoppningsvis. Petar man in rakt in i järnbalken. Du har inte likadana proppar som vi andra har? Nej, jag har tappat mina. Två minuter kvar. Another day, another dollar, säger de i USA. Vi säger ännu en dag, ännu en glad afton. Helt fantastiskt. Så här ser det ut en halvtimme efter publiken har gått. Jag får riva. Vad sa du? Det var jäkligt bra konsert. Vad kul, tack. Det var skitkul faktiskt. Bra stämning. Då drar vi. Hej då. Tack, hej. Det som hände när jag började spela in var att en del av sångerna tyckte jag inte fungerade inte i studio, så att jag strök dem och så skrev jag plötsligt nytt material och plötsligt så märkte jag att nu var jag i 3 olika studios med 3 producentteam. Och det bara växte fram. Det var en väldigt kreativ process. Det var väldigt roligt. Av en tillfällighet så dök de här möjligheterna upp att arbeta både med Lasse Andersson och Jörgen Ingeström och Bo Reimer och Anders Glenmark. Det var intressant det där, för det skapar en väldigt kreativ process. Det började i en taxi. Eller var det någon annanstans? Där ljuset som man nötte aldrig ville ta slut. En del sånger skriver jag ju bara, de bara händer utan att jag har någon tanke på vad jag ska skriva. En lång väg tillsammans är en sån låt. Jag kommer ihåg det var en förmiddag.
grabbarna. Sönerna var i skolan och jag satt upp i studion med en kopp te och satt med akustiska gitarren i knät och skrev den här låten på 20 minuter. Så jag tror den har vuxit i mig under många år. Och jag tror det mesta jag skriver om är något sorts självporträtt eller självupplevt på något vis. Vi har rest en lång, lång, lång väg tillsammans. En lång väg tillsammans är väl ett väldigt tydligt exempel på det. Samtidigt så är det en allmängiltig text. Jag har träffat väldigt många människor och fått brev och mejl från människor som säger att det handlar om just dem. Det är kul. Helt galen i dig, den skrevs specifikt för en långfilm då. Grabben i graven bredvid. Jag läste boken och kände att jag hade en sång redan som skulle kunna passa in. Det handlade om att bara skruva till några rader så att man fick kopplingen ännu bättre. Vilket gick väldigt naturligt och enkelt. Så det var nog meningen att det skulle bli så, det tror jag. Det är ofta så ifrågasätter jag vad jag sysslar med och jag kanske borde göra andra saker. Men de senaste 3-4 åren så har jag känt ett kreativt flöde, att jag rider på en positiv våg på något sätt. Och jag tror det har att göra med att jag fortfarande... Det finns de där sångerna som jag känner fortfarande inte är skrivna och som jag vill skriva. Och sen att det är ett sätt att leva för mig. Jag har ju hela mitt vuxna liv har skrivit sånger och sjungit dem. Så för mig är det nog ett sätt att ta sig igenom livet helt enkelt. Jag vill göra allt.